Hallå allihopa och välkommen till en väldigt, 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 väldigt kort Let's Play som jag kommer att göra. Och jag kommer att köra på Easy, för jag har aldrig klart på de andra svårighetsgraderna. Och ja, de flesta av er ser vad detta är för Let's Play. Det är på DuckTales. Ett grymt spel som kommer att bli väldigt kort, därför att detta spelet finns faktiskt två olika hur ska man säga, två olika slut finns det på DuckTales. Och det är ett bra slut och ett som är liksom aj vad rädd jag blev. Hyperbra slut, om man säger så, typ. Och lite kort, lite information bara. Det var inte tanken att jag skulle spela in den här Let's Playen. Varför det blev med, det var för att det var en annan Let's Play på Super Nintendo som jag skulle spela in egentligen. Men problemet var bara att jag försökte installera SNES 9X, alltså emulatorn för Super Nintendo, och ville inte funka. Inte dugg, men den funkar. Så jag installerar en annan Super Nintendo emulator, Z-SNES heter den. Och den funkar inte med Fraps, däremot så funkar den med Camtasias inspelningsfunktion. Men då kom problemet att ibland så blir Fina och Musse Pig, eller Musse Pig. Spoilers. Jag kan ju säga att det var Magical Quest starring Mickey Mouse jag skulle spela in. Den kommer att komma någon gång ändå. Jag ska försöka lösa den någon gång. Han försvann liksom. Det blev osynligt ibland, karaktärerna i spelet, vilket var lite tråkigt. Här ska vi betala, men vi kommer inte göra det faktiskt, utan vi ska ta han här. Nej, okej, okay, kom då. Så gör vi så här. Så. Så det var lite tråkigt faktiskt. Så därför tänkte jag att nej, skit i det, jag får vänta nu och så får jag kolla upp om jag kan lösa det på något annat sätt istället. För den spelningen kommer att komma någon gång, så absolut. Så att nu tänkte jag att vi kör DuckTales här. Ett spel som jag kan klara på en eller två videos. Faktiskt, det är ett... För att nu kommer jag bara köra det vanliga slutet, om man säger så. Så att så klarar jag första världen, om man säger så. Och det finns jag måste kolla hur många världar det finns nu. Jag blir osäker nu. Så räknar jag upp massa pengar. Money, money, money. Fem världar och vi går in i andra världen nu redan. Transylvanien. Det finns mycket grejer man kan göra i det här spelet, men vill man bara liksom, har man väldigt ont om tid, vilket jag inte har just nu, men vi gör så här liksom. Jag kände för att bara spela in så här snabbt. Jag tänkte ändå att jag skulle spela in en Let's Play på det här någon gång, vilket blev nu. Ja, så det blev så här. Kommer inte ihåg vad jag ska säga nu bara, men som jag sagt innan, med A Link to the Past, trots att jag har problem med Super Nintendo och emulatorn, så kommer det nog hända någon gång snart, förhoppningsvis. Jag ska försöka lösa det så bra jag bara kan, på något sätt. Jag har kanske en aning hur jag ska kunna spela in utan att spela in den utan att eller jag blev inte träffad, men utan att behöva använda Super Nintendo
emulator faktiskt. Men helst Super Nintendo. För att det blir lättast för mig och spela in. Så, där klarar vi den också. Så nu är vi klara med två världar. Jag kan nog ta det här på en video. Kanske. Så att oroa er inte, det kommer att komma Link to the Past. Förhoppningsvis väldigt snart. Hur snart har jag ingen aning om, men så att jag har en backup-plan liksom för. Så att nu skickade Knatt eller någon, vem det nu var, oss till Transylvanien. Och då ska vi upp hit i den här spegeln. Så finns en skattkista och så får vi en nyckel igen. För den nyckeln behöver vi för att komma in liksom vidare in i de afrikanska gruvorna. Nu kanske många av er tänker liksom, det här var ju ett väldigt kort och meningslöst spel liksom. Skit ner dig. Skit ner dig, Swedish Game Freak. Det finns många säkert som tänker så. Men jag kör liksom spelet som jag har klarat det kanske de senaste. Alltså jag har klarat det här spelet kanske 5 gånger eller någonting. Men alltså bara på en dag klarar jag kanske 3 gånger eller någonting. Så att det är lite komiskt kanske. Men det fick ju bli som det blir liksom, eller det fick bli som det blev rättare sagt, eftersom jag inte kunde spela in Magical Quest Star Mickey Mouse. Så att det här är en väldigt enkel boss egentligen. Det är väldigt, ja precis, det är väldigt lätt att man gör ett misstag. Det gäller att man är med hela tiden. Så, nu har vi klarat den världen. Det kanske finns många där ute bland er som inte kör DuckTales så här som jag gör. Kanske finns, för att det andra slutet som man kan få. Det första slutet är ju det som jag bara kör igenom spelet. Och det andra slutet är att man samlar ihop 10 miljoner. Och då får man ett annat slut om man säger så. Vilket jag kommer att komma till. Vänta. Så. Liksom hade jag inte jag hade kunnat skita i de här skatterna. Men nu, bara för det så plockar de bara för det. Aj, äckliga bergsget. Ah. Så. Och här kan vi ner och till vänster. Den här spinnen kan vara lite lurig faktiskt. Aj. Ja, det är nästan uppenbart att man ska ta stryk där. Hockeyspelare! Ah, så fick jag en smäll. Och så dog jag. Det är nog första gången jag faktiskt dött på DuckTales. Okej, ingen hockeyspelare där. Så en glass. Och så här, hoppa till vänster. Och sen så, ja. Han skiter vi. Och så gör jag så här. Då behöver vi inte bry oss om detta nu. Hoppa över, hoppa, hopp. Och så är vi inne vid bossen redan. Helt enkelt. Och jag vet inte om jag sa det, men jag har sket i facecam också. Jag kommer nog inte köra en facecam förrän kanske möjligtvis skräckspel eller någonting som kanske kräver där man vill se ens reaktioner och sånt där. Så att det är kanske lite överkurs och använda facecam ibland. Så att det var kanske lite onödigt att jag använde även på Super Mario, jag vet inte. Hur som helst, det var ännu en värld. Och det betyder att vi är snart klara med spelet. Inte riktigt än. Vi har The Moon, men awesome musik. Best music ever. Ja.
Hej. Alltså jag... Alltså hur kan man inte bli kär i den här musiken alltså? Jag säger bara, hade man kunnat gifta sig med... Åh, slöa ankan också. Hade man kunnat gifta sig med den här musiken så hade jag lätt gjort det alltså. Och jag hoppas att många har även hört... Ja, okej, han lät mig vara. Brentel Floss version på den här sången också. Väldigt bra. Och så här nu så ska vi hämta en nyckel. It's the key to the UFO. Eller hur man nu uttalar. Jag har faktiskt haft väldigt svårt att uttala UFO på engelska. Aj. Om man säger UFO eller UFO kanske, jag har ingen aning just. Och nu ska vi till höger i alla fall. Och ja, det var till höger. Jag brukar faktiskt blanda ihop, men jag brukar göra misstaget där att gå fel. Och så ska vi igenom här. Och så ska vi ha den där styrkontrollgrejen där. Bless me bagpipes, now Gizmoduck can blast that wall. Går vi igenom här. Och så ut. Ja, oh, en glass. Glass med vaniljglass. Och så ner. Här gäller att... Ja, precis. Sedan där hoppar jag ifrån, men... Dock har jag faktiskt aldrig gjort en no damage run på detta spelet, liksom så. Aj. Det skulle aldrig funka så jättebra. Här nu... Ja, jag vet att jag kanske krånglat ihop. Så, vi ska till höger nu istället för upp där som vi klättrade innan. Puh. Detta. Jag kommer nog faktiskt, tyvärr, köra safe lite. Jag vet att jag... Nej, precis. Det är ju inte så. Det är bara att... Jag vet inte varför. Så... Och så över här. Så Gizmoduck. Eller Gizmoduck. Ja, han heter något sånt. Gizmoduck heter han på svenska egentligen. Björn. Vad heter det? Björnligan här. Oh, så. Och nu på bossen här. Så kommer jag. Den här videon kommer att bli lite längre. För att jag vill köra igenom spelet på en annan video. Jag kommer faktiskt göra ett litet knep. Man kan stå här hela tiden och bara hoppa så hela tiden. Och så kommer han att springa in igen. När han väl springer till en. När han väl gör det, rättare sagt. Det är inte så ofta, ser man nu. Så blir han skadad. Jag blir inte ett dugg skadad. Men som ni ser, jag har bara fått in en träff på honom. Kom igen, vad väntar du på? Äckliga råtta. Så, det var två träffar. Ingen aning hur många. Alltså han borde ju ha samvetskval, tycker man ju. Han borde springa in i mig. Så. Kom igen då. Jag vill inte sitta här i en evighet. Kom igen, kom igen, kom igen, så. Jag tror det är en träff till nu. Kom igen. Sådär ja. Och så en grön ost som skatt eller belöning. Den var väldigt värd, alltså den var värd väldigt mycket. För att vara en grön ost liksom. Men så är det. All land clear. Så att nu har vi klarat alla världarna. Men... Vad är det som blinkar? Haha, if you want to get back the treasures, come to Dracula Duck...
Come to Dracula Duck Manor. Så att vad vi ska göra nu är att vi är i Transylvania nu. Och vi ska ta oss till exakt samma ställe som Magica. Jag har alltid sagt Magica, jag hoppas det är rätt ord eller rätt uttalning på hennes namn. Det hoppas jag verkligen. Magica, Magica. Jag tänker på spelet nu, Magica. Och så till höger, precis som det var innan. Spöken. Jag tänker på nu Greveholm, varför det? Med den här underbara skånska dialekten också som pappan har. Hur som helst, sista bossen. Och tanken är att vi ska hoppa upp och studsa på hans fladdermöss och sen så på honom. Det är så sista bossen går till. Ska se om vi kan lyckas med det. Aj. Jag glömde säga också att på Easy, ni kanske har undrat det hela tiden nu, så för varje prick där uppe på livet så tas det två träffar, om man säger så. Så att om man ser det så, aj, om man ser det så, så har jag aj, om man ser det så, så har jag bara ja, men du skojar nu va? Jag hoppas verkligen att du skojar. Kolla, han släpper ut dem så högt ju. Så att där kunde inte jag nå liksom. Får vänta tills han väljer att släppa ner dem. Där. Och så. Ja, precis. Så. För högt för mig. Plus att jag har så dåligt med liv nu också. Ja, jag vet inte om jag vill riskera det. Så, jag tror det är en träff kvar nu på bossen. Känner mig väldigt splittrad då, jag vet inte varför. Funderar fortfarande på hur jag ska lösa det här med. Så, det var sista bossen. Blir han svart? Det är ju han, guldiva flintgatta. You may have beaten Dracula Duck, but not me. If you want the treasures back, you'll have to catch me. Så det man ska göra är att man ska upp för det här repet. Påminner mig om lite om ett av DuckTales-avsnitten. Ja, och så ska man hoppa över där och liksom man rejsa mot guldiva flintgatta, som man heter på svenska korn. Och här var det jag pratade om. Här så får man en vanlig skattkista. Men i det andra slutet, det ultraslutet, då så badar Joakim i en hög med pengar istället. Så att så är det. Jag fick 6 miljoner någonting, man behöver 10 miljoner för att få det slutet. Så jag sket i att göra det slutet. Och där står, alltså kolla ögonen på dem, det ser ju inte friskt ut. Hooray, Uncle Scrooge, we're glad you found the treasures, but don't forget we helped too. Och vad säger Joakim? Jag säger, right lads, I couldn't have done it without you. I really am the richest duck in the world. End. Alltså, även om spelet är väldigt kort, så måste man bara älska spelet. Jag har faktiskt inte kört tvåan. Lite på någon av banorna har jag kört, men inte långt alltså. Det skulle kanske borde köra det någon gång. Dock inte på en LP nu första gången, men se hur liksom tvåan är jämfört med ettan. Det skulle vara väldigt intressant. Men som sagt, en väldigt kort let's play som bara tog en video. Längre än 15 minuter visserligen, men
jag kände att jag ville göra något, så att men tack så mycket för att ni har kollat på den här korta Let's Playen. Och så ska jag försöka fixa en ny Let's Play till imorgon igen. Ha det bra, hej.